easy go. Välkomna tillbaka igen. Okej, det där var lite fishy. Vi börjar då. Välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt här på kanalen. Det här är Islands avsnitt 3. Eller? Jo, det är klart det är det. Det blev lite pixelmon här emellan också. På en offentlig server. Heter public server annars. Public server. Jag har tryckt en massa knappar. Känner att idag så skulle jag faktiskt vilja att våran... Alltså vi behöver en båt. Det är liksom läget. Och de här växer och knakar. De här är bara young än så länge. Men om vi hugger lite trä, så ska vi nog se att tiden går inte snabbare för det. Men vi kommer få tag i lite trä. Så vi kan börja bygga våran båt helt enkelt. Och alltså jag är ju så jäkla sugen på att bygga en, alltså ett custom ship. Alltså jag är ju så såld på Corallis Black Earl. Men jag tror inte att jag är kapabel till att bygga ett så... Fan händer det? Så snyggt skepp faktiskt. Tyvärr. Men det är ju så med han att han har alltid varit grym på att bygga saker. Både i Minecraft och... ja, Conan, allting. Men alltså jag är inte direkt något... jag är ingen arkitekt precis. Så jag vet inte vad vi kan åstadkomma, men... alltså i teorin, vi ska ju ha ett par skepp liksom. I den här världen om man säger så. Så att jag vet inte om vi kanske skulle ta... bygga ett ganska vanligt men snabbt skepp till en början. För vi vill ju börja ut och utforska lite, hitta lite coola saker att ha här i våran lilla stad. Vår lilla Tortuga. Men frågan är ju, alltså det här är så märkligt, när hundarna lägger still i typ flera timmar, nu plötsligt ska han börja dricka vatten och springa runt. Så det är inte jag som håller på att gräfsa in en massa vatten. Det är... om det nu hörs, det vet inte jag. Det är som sagt inte så bra ljudisolerat i den här lägenheten. Men jag antar att det hörs, eftersom att allting annat alltid hörs. Och den där hunden dricker ju inte tyst heller. Ah, skitsamma. Det är som det är. Och jag har inte fått några klagomål på att klippen är lite som de är just nu. Det känns som att ni har ganska bra förståelse. Så ja, jag är nöjd. Och det tackar jag för. Och jag vet som sagt inte alls när jag kommer komma hem igen. Låter kanske lite sjukt, men i nuläget har jag faktiskt ingen aning. Så det är bara att göra det bästa av situationen och ställa upp för sina vänner helt enkelt. Fasen vad det känns som att jag bara babblar rakt ut nu. Utan ens tänka på vad jag gör eller säger eller någonting. Men det är liksom the grind. Det är ju som det. Man måste hitta på någonting att prata om. Och varför inte prata lite om livet. För övrigt så hjälper jag till lite på en annan kanal just nu också. Den heter This is Lucifer. Det är en gammal god vän som jag tycker förtjänar lite mer, alltså, förtjänar lite mer luft. Så jag hjälper honom lite med lite allt möjligt. Gjorde en video till honom här en dag. Men alltså, idag gjorde jag en vlogg på hans kanal bland annat.
Eller idag. Nu vet jag inte ens när det här släpps. Kan vara igår. Jag har inte bestämt mig än. Jag har redan släppt ett klipp idag redan. Så jag vet som sagt inte om det kommer rätt till idag eller inte. Klockan är ganska mycket, så det är nog bättre att släppa det imorgon. Och jag vet att jag har sagt att jag vill komma tillbaka till 2 klipp om dagen. Men det är också som det är nu när jag är här, så är det lite annorlunda. Jag har inte alls lika mycket tid åt att bara sitta och göra det här. Det är liksom annat i livet än bara spel. Hur mycket trä har vi nu? 50... Åh, fy fasen, vi har massa trä. Jag tror att om vi sover nu... Hoppas på att vi vaknar också. Så borde ullen ha växt klart. Och så regnar det. Inget ovanligt. Det ser jäkligt färdigt ut alltihopa. Men vad behöver vi mer? Vi behöver bland annat massa spikar. Så det är bara att... jag vill inte plocka ut alla de här grejerna. Därför ligger de där och skräpar. Ja just det. Kan vara bra att tända grejen också. Ursäkta som vanligt. Det är fortfarande förkyld. Vilket när jag hört de närmsta... Vad vet jag. 200 videosarna typ. Nej. Men nästintill. Och medan kan vi lika gärna börja plocka lite cotton här. Borde vi vara fulla typ nu? Yesbox. Slänger in dem i spinning wheelet. Och som sagt, det är väldigt många tyg vi behöver till våran lilla båt. Så det är egentligen bara att gilla läget. Göra så gott man kan. Men först och främst ska vi ha en båtkropp. Heter inte. Men frågan är ju, ska vi göra ett litet skepp med många segel? Eller ett stort skepp med massa segel? Alltid ser min jäkla såg sönder också. Men det hade vi ändå. Jag antar att vi har en trasig såg här någonstans också. Och så här gör jag alltid i början. Tills jag orkar göra typ repair kits. Jag bara ställer ifrån mig allting. Det är en hammare där. Den här hammaren är hel dock. Men här, hammare, yxa. Ja. Det hamnar åt sidan lite helt enkelt. Men it is what it is when it is liksom. Nu tänkte inte jag på hur många... Sådana vi faktiskt skulle ha. Beror lite på skeppsstorleken. Alltså i teorin båtarna är lika snabba. Det spelar ingen roll. Alltså det är seglen som spelar roll. Bambuskottsallad. Men jag vet inte alltså... Stort skepp har ju mer plats, men det lilla är också enklare att köra. Så vi kör fasen på ett litet med många segel istället. Antar att det bara saknas ett par stycken nu. Yes, box. Kan vi passa på och springa upp här och... Ta dem? Nej.
in med dem. Nu hade vi slut på blommor. Det värsta är att när man gör små segel på båtarna så blir de så jäkla fula. Men de blir ju snabba och de styr bra. Jag vet inte om det är inbildning, men det känns som att de små seglen gör att båten svänger mycket bättre. Rätta mig om jag har fel, men det känns verkligen så. Har vi någon? Nej. Nu kan vi i alla fall springa iväg och bygga skeppet. Eller så inväntar vi en hög till med det här. Det kan vara smart. Alltid full. Så mycket skit jämt. Oops. Här skulle jag dock ha planterat igen, men vi lägger dem där just nu liksom. Men det här flyter ju på. Så, nu drar vi. Nu nästa hund igång och dricker. Bara just springit vi runt med en jävla blomma någonstans här. Helt onödigt. Där låg ett block. Det är någon som har tappat det där. Och varför inte plocka lite ull när man ändå springer förbi här. För jag tror att det där kommer nog inte att räcka. Inte efter att vi byggde lilla båten i förra avsnittet och såna här saker i alla fall. För där gick det åt 5 tyg på en gång. Så plötsligt så började det lagga ordentligt här. Värst är att vi skulle ha gjort den här mycket längre vid det här laget. Tyvärr så har vi inte gjort det. Men sjöborre. Alltså den flyter ju. Alltså plocka bort de här jävlarna. Så vi väljer av den här. Sen är frågan, kan vi göra någonting mer eller saknar vi allting? Men alltså frågan är ju alltså jag tror faktiskt att vi bara, vår första båt, det får bli bara en liksom färdbåt. Som vi kan ha bara för att ta oss till nya platser. Jag tror det är liksom smartast. Alltså jäklar vad det börjar lagga. För det är liksom A och O i det här spelet att kunna ta sig fram snabbt. Man vill utforska lite och vad är det vi saknar? Oops. Vi saknar, här behöver vi plankor, spik, rep och spik. Yes, box. Ja. Vi fortsätter att bygga på allt det nödvändiga som vi behöver. Och frågan är ju hur mycket vi har till ett segel. Kul. Men
Vi behövde lite mer plankor. Crafting, tack. Men. Där. Som sagt, 20 nails är det som saknar dit. Här är det bara rep och nails. Så har vi alla de grejerna klara. Kan vi göra... Oh yeah. Ett. Ja, jag gör det alltid något i alla fall. Där har vi ett till segel. Kanon. Men jag undrar lite vad jag gjort av allt gräs. Där hade vi en hel hög. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nailsen har jag. 1, 2, 3. Jag var tvungen att börja smälta massa iron också för att det började ta slut. Och tillbaka igen. Då ska vi se. Ser ut som en båt i alla fall. Sen är ju frågan. Vi vill ha ett svart segel såklart. Men... Hur kommer det där att se ut överhuvudtaget? Varför laggar det så jävla mycket just här? Alltså frågan är om vi ska köra 5 små segel på rad. Och sen ett stort. Längst bak. Och här får vi nästan klämma in ratten så gott det bara går. Eller... Ratt kanske inte heter... Nu kan vi inte göra den längre. För det gick tydligen åt rep att göra den där skiten. Så, finns den någon annan vit? Nej. Det här är konstigt. Varför kan man inte... Oj. Alltså när man har valt färg, varför kan man inte byta tillbaka på vissa saker? Det är... Not funny. Jag byggde faktiskt en båt förut där ratten satt bak och fram. Låt mig säga att den båten inte funkade så bra. Men nu har vi lagom med svängrum här. Ska vi bara trycka på en massa segel. Just där laggar det sjukt. Hur som helst, tillbaka igen. Sen kommer vi att behöva... ja, ett par stycken. Ändå... Så det är bara att göra alla. Varför... Ja, visst 17. De där jäklarna tar ju en plats styck. Men den kan ligga där tills vi har gjort vårt. Kan vi göra till segel nu? Med lite rep så. Så vi springer tillbaka. Igen. Ja. Då har vi 5 av de 6 seglen på. Jag satt först ett stort segel där bak. Det är därför att allting har tagit lite tid. För att jag var som sagt, jag ville... Okej, det saknades jättemycket. Därför har det tagit lite extra tid.
Men med stort segel, det ser jättefult ut. Därför kommer jag inte välja ett stort segel. Och det här ser lite halvflummigt ut, möjligtvis. Men samtidigt, ah, 17. Vi kommer ha snabbaste båten i stan, liksom. Hade kunnat klämt in ett till segel, men jag har för mig att nej, jag kan inte klämma in en till. Sex segel har jag för mig är liksom maxgränsen. Det kommer inte gå fortare. Men jag tänkte så här. Det är en sak vi har missat. I nästa avsnitt kommer vi ta Jungfrufärden med vår lilla båt. Men just nu så behöver vi en karta. Och då behöver vi en paper. Kan vi till och med bygga en sån? Värst är att jag hade väl haft den här nere. Nu bygger vi allting här uppe liksom. Ja, jag vet inte. Men ja, det får vara så just nu. Så vi kommer bygga allting igen i olika hus nere i själva Tortuga. Så ja, alltså jag var helt säker på att vi redan hade gjort en karta, men det hade vi inte. Jag kom på att jag väntade med det för att jag vill inte bygga för mycket off-cam liksom. Men då sen till nästa avsnitt så kommer jag fixat, så vi har någon kista på båten i alla fall. Förmodligen helt vanliga bambukista eftersom att det är mycket slots i dem och ja, det är bra kistor. Fula som stryk, men jäkligt bra. Då slänger vi upp vår lilla paperpress här. Nu var det nästan fel. Papperspress. Iron ingot, hammare. Nu går det på våra sista jävla lågsåt igen. Nej, vi tar en sådär. Står den under tak, typ ish. Nästan skitsamma. Och för att den här ska funka så behöver vi stoppa in lite kul saker i mikron, tänkte jag säga. I den här. Vi behöver en sån här paperbult. Vad heter det? Ingen aning. Värst är att nu är vi helt slut på mat. Måste nästan kolla om det finns något gammalt ägg här uppe eller något. Så det måste jag också fixa tills vi åker iväg på vår jungfruresa. Så vill ni se skeppet segla så missa inte nästa avsnitt. För det kommer gå undan. Det där är inte ett långsamt skepp, kan jag säga. Vi tar de här bären. Så gör vi dem till... Där hade vi faktiskt meloner. Men vi stoppar dem i ugnen och gör grillade grönsaker. Åh, jag kan faktiskt ha två bakade potatisar också. Så, gör en till sån. Visst fasen är det bara en sån man behöver. Men jag vill inte ha 10 papper. Eller, det var inget. Sen, när den är klar, så kommer vi behöva lite kol. Och snacka om att vi ska tömma vårt inventory sen. Åh, kött. Innan vi åker någonstans sen. Men det är som sagt, det är ju nästa avsnitt, men fortfarande. Springa omkring med allt det här på sig. Alltså, vi kanske ska göra stone chunk-kistor. Det lät ju bra. Komplicerat det också. Stone chunk kistor. Men ja, vi måste ha med oss mat. Sen hade vi nästan behövt... Alltså det är farligt att åka iväg utan varma kläder. Jag har dött 2 gånger på att vara ute och åka och inte... Ja, ha några varma kläder på.
Så det är rätt viktigt att det finns med liksom. Och inte fasen kunde jag hålla mig de sista minuterna från att hosta. Men här har vi våran karta. Det är kanon. Springer vi bara ner och tar oss en sista titt på båten innan vi... Innan vi avslutar för idag. Men... ja, alltså jag hade kunnat visa hur fort båten går i det här avsnittet, men jag ser hellre att vi tittar på det i nästa avsnitt när vi ändå ska ut och hitta någon ö. Jag hade velat hittat en öken faktiskt. Så vi kunde få lite bättre produktion av ull. Från de här CSA eller vad 17 bladen heter. Ja, så här har vi vår lilla båt. Men som sagt, det får sätta stopp för idag, så ses vi i nästa. Och i nästa avsnitt så blir det ut och resa. Puss. Life is a party, my home is the club.